Hej tjejer, skulle ni kunna berätta lite för mig era förväntningar av kvällen? Ja, jag förväntar mig att det kommer bli en helt fantastisk kväll. Jättetrevlig. Ja, verkligen. Jättekul. Jag tror det kommer bli galet senare när alla är fulla. Välkommen till festen alla har pratat om. Sveriges 160:e brudar. 2008 i Slits regi. The game and the cap and the change and the slap and the crap and the gats, what's happy to me? I'm the captain of rain, cap to the crash to the crane, back to the game, battle the name with the hood kids. So what did you say? I'm Mr. DJ, keep on replaying. Turn the volume. Tjena. Hej tjejer. Hej, mår du bra? Ja, jag mår bra, hur mår ni? Vi mår jättebra. Se, de är lika heta som vanligt. Ja, vad kan man säga? Kan man känna då att det är en underbar känsla när man liksom umgås på de här otroligt vackra dramarna på Slitsfesten? Det är en bra kväll, ja. Det går inte att klaga på någonting som ni ser. Då tackar vi! Tackar Fredrik Hall! Tack så mycket! Tusen tack, tack! Hur tycker ni att den här kvällen är? Den är bra! Den är ljuvlig! Underbar! Det är två folk som dansar där. Nej, men vänta då! Okej, vi börjar dansa! Det är därför vi är här.